Nu ska vi göra 4 krukor till våra lite större olivträd. De har vuxit ur de krukorna de har, plus att bottnen har gått sönder i dem. Och det ska vi göra med hjälp av sådana bensinfat. Så nu ska jag rita upp mitten på den, sen ska jag kapa dem. Så blir det 2 krukor av varje bensinfat. En liten missberäkning. De tunnorna innehöll visst lite spillolja. Och vi kan ju inte plantera något när det är olja i. Så vi ska försöka få fyr på den här oljan. Så att den brinner upp. Men det är inte det lättaste att få tänt på sån gammal skitolja. Men vi ska göra ett försök. Det är en varm dag så jag står här i bara överkropp. Ni får stå ut med det. Det blir en liten bonus. Men nu ska jag sätta fast 3 hjul här. Att jag väljer 3 hjul och inte 4, det är för att du får bättre... Den vickar inte om du har 3. Tänk en pall, den vickar aldrig en pall. Men en stol med 4 ben, den kan vicka. Så då har jag bara självborrande plåtskruv. Och så kör jag bara 2 skruvar på varje. Så. Ska vi göra ett dräneringshål. Och då är det bara att borra och ta i. Det här är tungt. För tungt. Måste byta batteri. Tagning 2. Så, det var inte värre än så. Nu har jag fått på mig en tröja också. Och vi har planterat våra olivträd. Och så här fint blev det. Och de är lätta att flytta. Om man vill flytta dem. Och så har vi satt gräs, prydnadsgräs runt olivträden. Det blir en fin marktäckare sen. Det kommer väl över som en våg, hoppas vi. Hoppas ni tyckte det var något intressant och fick lite idéer kanske. Det är därför vi håller på med det här, för att ge er idéer. Man behöver inte göra exakt som vi har gjort, men vi skapar kanske en idé hos er. Glöm inte att gilla och prenumerera, så kommer det nog snart någon ny film. Hej då!